Står jag med Tor Wollebäck efter ännu en seger med Landum Silje. Hur kändes det på en dag? Det kändes väldigt fint ut idag och allt fungerade perfekt. Ännu finare än det brukar kännas heller? Nej, jag kan inte säga att det är finare någon gång, men det har ju varit fin varje eneste gång. Så, men allt var ju väldigt bra. Ja, kör du på säkerhet lite första biten eller? Ja, jag gjorde det, för det är normalt vill ju få teten gratis och det var ju kört på säkerhet. Så ja, men det är perfekt. Får du beskriva känslan när du bara åker ifrån dem till slut? En härlig følelse, og når du hører publikum applauderer, så ja, det er veldig stort. Og vi blir veldig godt mottatt her i Sverige, og vi er takknemlige for alt vi opplever her. Ja. Det er helt okomplisert å reise med Sprengroll, hvor man er nåstans? Ja, reisen er helt perfekt. Vi spiser og drikker hele tiden, og så det er ingen problem å reise langt. Og nå skal vi til Hagmyren redan på tisdag? Ja, vi får til Hagmyren og kjøre ut en rølsyre. Du da, du åker hjemmemellan? Nei, vi blir her hele tiden. Så ni åker videre når da? Vi åker videre ned til Hudiksvall i morgen. Ok, og sen laddar ni der? Ja, det gjør vi. Hei så da. Takk.